det finns bara du. Ta på manteln. Vi är DC Superhero Girls. The Wonder Woman. Hej, vill ni ha någonting från kaféet innan det stänger? Mm. Det finns en massa godsaker. Superkaka! De där söta, goa, quinoa-fyllda. Och med en blomkålsmarängskorpa. Bara en kaka kvar. Kaka. Vem vill ha det? Min hjärna säger, använd inte värmesynen på en kompis. Men min mage säger kaka! Va? Ah! Vänta du bara! Ah! Wow, snyggt greppat! Tack! Jag har jobbat hårt på det! Och snart ska jag greppa den här kakan! De har blivit kakgalna! Vill ha. Ska ha. Vad dumt. Vi kan ju dela på kakan. Du har rätt. Cozy, cozy. Som en berömd tjej brukar säga, låt mig äta